att ljuset var gott och Gud blev glad. Och sen kom havet, och någonstans att ha det. Så mycket plats kunde det vara lämpligt att ha någonting annat där också. Så han plockade fram lite liv och vips så fanns det en gråsparv. Gud gillade gråsparvar. Men det behövs inte bara gråsparv utan också någon att titta på dem. Gråsparvstittare, så låt oss göra människor till vår avbild, till att vara oss lika. Och så stod vi där. Hon tar trapporna ner från sin gat under stjärnornas blinkande spel. Men hon blinkar inte tillbaka. Och han dog med vartenda steg. Jag vill inte döma. Kanske det är ett ekologiskt dött djur runt halsen. Kanske har hon köpt det på Röda Korset. Och så tänker jag på Jesus. Och så tänker jag på månglarna. Jag tar hellre vilken blomsträng som helst.